Jag är ganska intresserad av det. Ja, men engelskan är ju rätt bra. Undrar om du förstår frågan. Jag skulle vilja veta hur det hela är upplagt. Säg, är det svårt att få ett skapligt uttal? Hur bär man sig åt för att få ett någorlunda ordförråd? Undrar förstås om jag har någon nytta av engelska. Jag kan ju en del engelska. Lönar det sig för mig att ta kursen? Det är naturligt om frågorna är många när språkstudier nu är aktuella för en var. Men innan vi går in på kursens uppläggning, studieteknik, skivor och böcker och så vidare, får jag kanske tala om att jag heter Anders Werner och är glad om ni vill lyssna på mig och mina kollegor. Det är vi som ska berätta för er om språkkursen Levande engelska. Till frågorna återkommer vi om en stund och ger er några provbitar ur kursen. Men allra först ville vi peka på hur ovärderlig engelskan är för vår tids människor. Och då tänker man kanske först och sist på utlandsresorna. Inte bara till Storbritannien och andra engelsktalande nationer, utan till hela raden av turistländer. Spanien, Italien, Jugoslavien. Ja, i hela Medelhavsområdet och Orienten. Nästan överallt är engelskan ett gångbart språk. Flight BE245 is now leaving for Paris. British European Airways announced the departure of flight BE245 for Paris. Allting blir så mycket lättare och roligare när man inte behöver ta till ett mer eller mindre obegripligt teckenspråk. Som till exempel om ni på en främmande plats har gått in i en bank för att fråga om de kan växla några resecheckar. Då kan det låta så här. Certainly, madam. We can always accept traveler's checks here. How many pounds would you like? Det vill säga, visst, vi kan alltid acceptera resecheckar här. Hur många pund skulle ni vilja ha? Och ni svarar, I think 30, please. Det vill säga, 30, tror jag. Tack. Tyckte ni att det lät svårt? Jag kan försäkra er att det dröjer inte länge förrän ni klarar mycket svårare uttryck än så. Genom att lyssna på konversation av det här slaget i det bästas språkkurs kan också ni lära er förstå engelska och skaffa er ett gott uttal. Allt detta som betyder så mycket för att semesterresan ska bli en succé. Ni skulle inte behöva känna någon begränsning om ni kunde språket. Och idag är det inte svårt att lära sig engelska. Eller att bättra på den engelska man redan kan. Det bästas språkkurs Levande engelska är en modern grammofonkurs, upplagd av framstående språkmän och gjord för er som har insett att man har glädje av att lära sig engelska, levande engelska, på ett effektivt och systematiskt men ändå angenämt sätt. I början av kursen talar man sakta, men efterhand ökas hastigheten och i slutet av kursen kan ni uppleva glädjen att förstå engelska i normalt tempo. Kursen består av 40 lektioner på 23 skivor. Skivorna kompletteras av textböcker med illustrerad grammatik, ordlista, lexikon samt handledning för kursen. Levande engelska är en av de mest innehållsrika och omfattande skivkurserna i marknaden. En rad svenska språkexperter har funnit kursen klokt och pedagogiskt upplagd och rekommenderar den som ett värdefullt hjälpmedel för självstudier. Ni börjar som ett, bestämmer takten själv. Rätt vad det är märker ni hur ni inte bara förstår utan också talar engelska på ett sätt som många skulle avundas er. Och nu, vänd på skivan. Lär man sig verkligen förstå engelska? Och hur blir det med uttalet? Anta att ni vill följa kursen. Ni har kommit till lektion 3. Ni lyssnar uppmärksamt och fångar upp ord som ni ännu inte kan. Hur går det till? Jo, så här. Mycket enkelt. Hela kursen igenom uppläses alla ord som förekommer för första gången i en lektion långsamt och tydligt. Arm. Attractive. To begin, begins, began, begun. Best, biscuit,
Pausen mellan orden ger er tillfälle att säga efter orden. Framförallt detta senare är viktigt. Så här kan det låta. Arm. Arm. Attractive. Attractive. To begin. To begin. Begins. Begins. Began. Began. Begun. Begun. Best. Best. Biscuit. Biscuit. Det var ju inte så svårt, eller hur? Genom att ständigt upprepa orden högt lär ni er ord och meningar och ni får ett gott uttal. Hur bär man sig åt för att få ett någorlunda ordförråd? Lär man sig stava också. Medan ni lyssnar till era lärares perfekta uttal på skivan, till de nya orden och till meningarna som bildas, har ni som hjälpmedel de två textböckerna. Den ena omfattar alla lektioner och en ordlista på engelska över de nya orden, samt illustrerade grammatiska kommentarer. På detta sätt blir det lättare att studera. Ljud, bild och text samverkar för att göra inlärningen så effektiv som möjligt. Här är ett kort stycke ur lektion 4. How do you do? I am glad you are here early. This is my uncle. He is working at home today. His work is very important to him. Den andra boken är till för att ni på svenska ska kunna övertyga er om att ni verkligen har förstått alla lektioner, ord och grammatikregler. När ni håller på med skivorna kommer ni att märka att det går lättare och lättare att följa med. Ert ordförråd vidgas och ögat tillägnar sig stavningen. Jag tycker det viktigaste är att man kan tala engelska. Lär man sig det? En av poängerna är att det bästas kurs levande engelska innehåller så stort antal dialoger ur det dagliga livet. Lektionerna utgörs av ett trevligt och lättsamt samspråk plus ordlista. Så här låter det i ett kort avsnitt ur lektion nummer 16. Hello? Is that Mrs. Smith? Yes. Who is that? Mr. Brown. I thought I recognized your voice. May I speak to your cousin, please? Och här är ett stycke ur lektion nummer 40. Nu är taltempot helt normalt. Och när ni har hunnit så här långt som hit i era studier har ni inga problem att hänga med. You're up early this morning. What's the hurry? You look as though you haven't slept well either. I don't want to be late for my business meeting in Manchester. Oh, I'd forgotten all about that appointment. What's the date today? Också ni kan bli så här skicklig om ni lyssnar på lektionerna i tur och ordning och följer de studieanvisningar som ni får. Ja, det är lätt och roligt att lära sig engelska tack vare det bästas personliga, vetenskapligt utarbetade språkkurs. Att det är sant vet tusentals svenskar och svenskor som därmed vidgat sin värld. Så här skriver fru Dagny Hansson i Malmö. Kursen är strålande och mycket inspirerande för den som vill tillägna sig engelska på ett effektivt och lättfattligt sätt. Utmärkt även för den som i likhet med mig har lärt sig språket i sin ungdom men nu har glömt det mesta. Det tydliga textuttalet gör att man inte riskerar att lära in orden med fel uttal. Jag vill också tala om att på min rekommendation har många köpt kursen och de är lika nöjda som jag. Ni som lyssnar nu, är ni nöjd med era kunskaper i engelska? Tillhör ni de människor som reser, som skulle vilja läsa utländsk litteratur, utländska tidningar, som lyssnar till tv och film och gärna vill förstå mera? Som träffar utlänningar i arbetet och som vänner, som har barn i skolan och gärna vill förkovra sig i takt med dem? Då är det bästa språkkurs levande engelska som gjord för er. För att ni på egen hand, i lugn och ro och helt självständigt ska kunna titta på kursen och förvissa er om dess värde, får ni hem levande engelska till påseende utan köptvång.
Om ni efter 10 dagar inte vill behålla kursen efter påseendet, skickar ni bara tillbaka den och ni är inte skyldig någonting. Anmäl er nu. Beställ hem kursen till påseende idag med hjälp av det portofria svarskortet. Men skicka inga pengar nu. Om ni beslutar er för levande engelska kan ni dela upp betalningen i bekväma delar som det framgår av trycksaken ni har fått. Snart kommer ni att kunna tala engelska på riktigt. Skicka in kortet nu.